Kandidat nummer 3. Kraft, komfort och visuell identitet är nyckelord för den som har vägen som arbetsplats. Scanias nya R-serie är en lastbil med en anslående exteriör och en interiör som erbjuder användaren komfort och valfrihet. Bakom designarbetet står Scania Styling of Vehicle and Ergonomics. Fyrserien lanserades 1995 och det är stommen som vi har byggt vidare på. Exteriört har dock skett en stor facelift och interiört så är det en helt ny bil. Vi jobbar med tredimensionell skulptur snarare än en vy-design. Lastbilar som är så pass fyrkantiga har en tendens att bli väldigt grafiska. Medan vi har verkligen försökt jobba med hytten som en rund skulptur. När det gäller interiören då, så har vi jobbat väldigt mycket med förarmiljö. Både ren ergonomi, alltså biomekanik, kognitiv ergonomi, men också själva upplevelsen. Och då kommer vi in på stylingfrågan också. Och idag är vi väldigt djupt inne i ett modultänk, vilket är väldigt viktigt om man ska lyckas i det här, vi är fostrade i det. Och modulsystemet bygger då på ett relativt litet antal komponenter som genom smarta gränssnitt kan kombineras på ett sätt så att vi får många olika varianter ut till kund. Med R-serien har Scania förvaltat ett rikt designarv och skapat en lastbil som ytterligare stärkt företagets ställning och som år 2005 utnämndes till International Truck of the Year.